Nu sitter jag hemma hos Agneta Bergenheim. Agneta har varit barnmorska i 40 år och jobbat i 37 år med hemförlossningar. Så nu ska vi få lyssna på hennes visdom i det här ämnet. Hej Agneta! Hej Emma! Tack för att jag får komma hem till dig och prata med dig om hemförlossningar idag. Jätteroligt! Det är någonting som ligger oss båda väldigt varmt om hjärtat. Men du har ju en gedigen erfarenhet inom detta ämnet. Vill du berätta lite om hur det kommer sig att du ville bli jordmor och när du fattade det beslutet? Jag har ju alltid varit väldigt fascinerad av det här med födande och nyfödda barn och sådär. Jag är ju själv äldst av 4 barn. Så att jag såg ju den här processen och jag var djupt fascinerad av det. Och kände då ganska tidigt att jag vill jobba som barnmorska, bli barnmorska. Så jag skaffade mig sjuksköterskeutbildning och efter några år så barnmorskeutbildningen. Och när jag kom ut i vården under utbildningstiden så var det var liksom ett paradigmskifte kan man säga inom förlossningsvården. För då var det fortfarande så att man mycket lyssnade på med tratt och att fanns många små förlossningsenheter. Så att barnmorskorna som jobbade där hade verkligen tid med de födande. Men sen började då nedmonteringen av de mindre enheterna. Här i Göteborgstrakten hade vi förlossningen både Alingsås och Kungälv och Kungsbacka. Och sen hade vi då 3 i Mölndal, Sahlgrenska och Östra. De blev större och större och de mindre enheterna försvann. Och i takt med detta så kom teknologin in i förlossningsvården med CTG och en ökad belastning på barnmorskornas arbetsuppgifter, vilket innebär att de hade flera födande på gång samtidigt. Man måste verifiera all iakttagelse som man gjorde i form av CTG där man mäter barnets hjärtljud och verkarnas intensitet. Man måste fråga en doktor om det är någonting som man tidigare gjorde själv av eget beslut. Och i den skärningspunkten då så kände jag att nu vill jag börja utveckla den gamla, världens äldsta kvinnoyrke till att verkligen lära mig det hantverket som det innebär att vara med en födande. Att se hela hennes miljö, att få veta en del av hennes historia, att få göra en bedömning som handlar om möjligheterna till att det ska bli en god förlossningsupplevelse. För jag var helt övertygad om att alla kvinnor kan föda barn i vår del av världen. Och alla kvinnor i vår del av världen föder väldigt få barn. Vilket gör att de riskerna som man tidigare såg, de är ganska mycket undanröjda idag. Alltså man föder inte 10-15 barn, man går på barnmorskekontroll. Mödravården har funnits sedan i början på 50-talet. Man har ju blodgruppering, man vet att det inte finns någon risk för immunisering av barn som dör och sådär. Så det är många av de här riskfaktorerna som tidigare fanns, de var eliminerade nu. Men paradoxen var ju då att samtidigt som man centraliserade vården och gjorde den mer teknologisk, teknologisk kan man säga, så ökade också rädslan. Därför en del av det som jag upplever i förlossningsrummet, det kan jag inte verifiera med fakta. Utan det bara finns där. Jag tar in en stämning, jag ser minspelet mellan mannen och kvinnan. Jag ser hur hon rör sig, jag hör hennes andning. Alltså det är många subtila saker som gör att jag gör en helhetsbedömning. Och det kan jag inte verifiera. Så att det var ju också en paradox samtidigt som förutsättningarna för att få en riktigt god förlossningsupplevelse ökade i med den allmänna levnadsstandarden och kunskapsnivån som ökade. Infrastruktur som fungerar väldigt bra. Så ökade rädslan också. Och i den skärningspunkten så bestämde jag mig för att nej, jag kan inte jobba kvar inom det här systemet där jag måste gå emot det jag ibland ser och upplever och känner. Så det blev för mig en etisk fråga. Jag kan inte hålla på med det här. För det är för högt pris att betala för att kunna utveckla den här intuitiva delen. Att våga följa, vara ett flöde av det som händer i förlossningsrummet. Som händer mellan den födande och mig och mellan den födande och hennes man och oss 3 eller alla i rummet.
det förutsätter lugn och ro. En kärleksfull atmosfär. Och det är det i allmänhet inte på förlossningsavdelningar idag. Nej. Så då började jag jobba hemma. Och det har ju varit och är en fantastisk resa till. Det handlar om att få en liksom ökad människokunskap och öka medvetenheten om de djupare dimensionerna av att vara människa. Va? Den andliga, den psykologiska, den emotionella. Alla de här delarna som samverkar till den födande och hennes partner och familjen. Och där har jag en fantastisk möjlighet att kunna vara med att se detta och vid behov guida eller visa på vägar och möjligheter. Så. Långt svar på kort fråga. Ja, ett fint svar också. Det är väldigt fascinerande det här med hur tryggheten under förlossningen påverkar hela upplevelsen. Hur viktigt skulle du säga att det är att känna sig trygg och hörd under förlossningen? Där kan jag faktiskt bevisa det. För det vet man att rent hormonellt och vad som händer i kvinnan i födandet, det är ju det att under öppningsskedet som är en lång period som kräver många timmars arbete och koncentration så sker då ett utflöde av endorfiner och oxytocin. De hjälper till att öppna upp livmoderhalsen och de ger också påslag av kroppens egenproducerade smärtlindring. Endorfin, det är alltså närbesläktat med morfin. Och den tillförseln, den stryps om kvinnan är stressad, om hon är rädd. Så att precis på samma sätt som en födande sto, en födande ko som blir stressad under förlossningen så slutar värkarna. Och det är samma för födande kvinnor. Och när man då inte respekterar den kunskapen som faktiskt finns på det här, vikten av lugn och ro och kontinuitet, utan man kör på precis som den födande kvinnan, är en kvinna som ska ha, där man har en mekanisk syn som gör, är det dåliga värkar, vad gör vi då? Jo, då sätter vi värkstimulerande dropp. Istället för att se, vad är det som gör att du känner att du inte vill? Många av oss som jobbade inom vården såg ju detta. Tolken gick, dåliga värkar. Mannen kom, bra värkar. Barnmorskeskifte, dåliga värkar. Alltså alla de här yttre faktorerna som är så himla viktiga. Och just att respektera den enorma öppenheten som den födande har, som också är en sårbarhet. Va? Därför att om hon känner av att där står en undersköterska i dörrposten och tittar så här och skakar på huvudet, så tar den födande in där och säger, hej, jag gör inte bra, jag lyder inte, eller vad det nu är som händer henne. Och då reagerar kroppen momentant med sämre värkar. Och det i sin tur kan också göra att man får ett stressat barn. Va? För pulsen ökar när du får adrenalinpåslag. Och pulsen ökar på mamman och det ofödda barnet. Och då får man ett stressat barn. Och det i sin tur indikerar att nu måste vi göra någonting. Istället för att lugna ner det hela. Mamman får bada och det här går fint och sådär. Va? Så stressar man på förlossningen för att den ska avslutas så snabbt som möjligt. Så det är två helt olika världar som kolliderar. Och det handlar om människosynen. Om vi ser på människan som att vara en apparat som man kan korrigera och rätta till. Eller man säger att människan är väldigt komplex med alla de här dimensionerna av att vara människa. Hur jobbar du förberedande med familjerna innan? Vi har ju träffar innan, helst hemma hos dem, minst en gång hemma hos dem, där jag ser miljön och jag ser hur kvinnan är i sin miljö. Och jag pratar med en partner, jag ser hur de kommunicerar med varandra. Jag frågar kvinnan om hennes tidigare erfarenheter. Det finns ju kvinnor som har traumatiska upplevelser. Och det kan vara allt ifrån att de var öronbarn, blir fasthållna när man tittade i öronen. Det kan vara kvinnor som har haft en traumatisk tidigare förlossning. Det var kvinnor som har varit utsatta för sexuella övergrepp. Alla de här faktorerna är sånt som kan bidra när hon ska föda. Och om kvinnan har tillräckligt mycket börjat längta efter sig själv, att växa som människa, då kan hon kanske vara beredd att titta, vad var det som hände? Varför blev det så här? Kan det bli på något annat sätt? Va? Och då kommer också den kvaliteten i att vara hemma fram väldigt tydligt. Därför att då kan hon tillsammans med sin jordmor
prata om vad det var som hände. Hur skulle du vilja ha det nu? Och de här kvinnorna som varit utsatta för någon typ av övergrepp, och det kan ju låta löjligt, men alltså det finns kvinnor som har varit med om det som de upplevt som övergrepp. Att de blev fasthållna som barn, att de har varit tvingade att ta blodprov. Alltså allt sånt där. Så innebär det så oerhört viktigt. Det innebär att det var så väldigt viktigt att är det okej att jag... Och att ha en annan kroppskontakt än att helt plötsligt föra med fingrarna i slidan. Att det liksom bekräftar kvinnan. Jag ser dig, jag är här för dig. Är det okej att jag gör så här nu? Så att kvinnan aldrig någonsin upplever igen att jag blir tvingad till någonting. Jag blir invaderad i min kropp. Och det vill jag ju inte. Utan tvärtom. Det var okej. Det gjorde jätteont. Det var obehagligt. Men det var okej. Ja, vad fint. Hur var dina egna förlossningar? Ja, de var ju väldigt speciella eftersom jag var bara 19 år när jag fick barn första gången. Och då upptäckte man 3 dagar innan att det var tvillingar. Och de föddes i vecka 30 och båda två kom med fötterna först. Så tvilling 1 levde bara i 3 dygn, sen dog han av hjärnblödning. Och det var också någonting, hela den processen som jag också lärde mig väldigt mycket av, för det här var 1970. Och då hade man den synen, och det får man säga att det är positivt i utvecklingen. Att man förstår det här med liksom kropp och själ och vikten av när man går igenom en sorg, att man faktiskt får bearbeta. Va? Jag fick ju aldrig se honom, jag fick aldrig ta i honom överhuvudtaget. Så att först när jag gick barnmorskeutbildningen 12 år senare så stod jag i journalarkivet på Östra sjukhuset på neonatal där och läste journalen över Mattias som han hette. Och först då kunde jag begrava honom. När jag såg precis vad som hade hänt. Då först kunde jag göra det. Jag förstod någonstans att det är klart att det måste vara död. Och ändå så tänkte jag så här att de ville ju att jag skulle glömma honom så fort som möjligt. Och att jag skulle koncentrera mig på det andra barnet, pojken som nu är 55 år. Och samtidigt hade jag jobbat på Streatered som då var ett hem för utvecklingsstörda barn. Och jag tänkte att ja, men han var ju hjärnskadad, det såg jag ju för att han hade fastnat. Vilket gjorde att han fick den hjärnblödningen. Och jag såg på honom när jag var uppe och tittade på honom att han var ju skadad. Han kunde inte röra sig, han hade en halvsides förlamning. Så jag tänkte att de vill nog skydda mig i det här också, så att han är nog på något hem eller något sånt där. Sådana tankar fanns. Och det förstod jag ju då att det här är en effekt av att jag blir skyddad. Men han visste inte bättre då. Men sen när jag hade min första arbete på förlossningsavdelningen i Lidköping så kom det in ett par till mig som skulle föda sitt 3:e barn var det. Och hon hade känt oro under graviditeten och hade gått på extra kontroller. Allt såg bra ut. Hon låg inne till mig på övervakning. Och det såg bra ut. Så hon åkte hem och sov över natten och så kom hon tillbaka igen och barnet hade dött. Och det var i vecka 39-40 som var fullgången så att säga. Och då fick jag en fantastisk möjlighet att återgälda det jag själv inte hade fått. För hon ville ju ha snitt med en gång och liksom nej, ta bort mig härifrån och mannen vill åka hem. Och jag kunde vara där för dem. Jag fick också möjlighet att kunna jobba hela passet till och när Bella hade fött vaginalt. Så jag var där och förstod hur viktigt det var för dem att faktiskt genomgå detta för att förstå vad som hände. Va? Men vid något tillfälle under förlossningen, det var väldigt intensivt, så gick jag ut i läkemedelsrummet och hämtade en ampull med Stesolid. Men då var det som den här ampullen pratade med mig i fickan och sa, är det någon som ska ha Stesolid så är det du, inte hon. Okej, gick jag tillbaka och la tillbaka den i rummet. Och det var också en helande del för mig. Va? För jag förstod det här att vi hade ju samtal efteråt, jag var med när de fick sitt 4:e barn, levande barn. Att det hade varit så viktigt för dem där. Att de faktiskt, pojkarna, de hade 2 pojkar på 5 och 6, 5 och 7 och sånt där. De fick komma upp efteråt och såg sin döda lillebror som låg där i vaggan. Och liksom, de fick sörja, de fick se, det var något konkret va. Det fanns någonting konkret att sörja som hade påverkat familjen jättemycket. Hade hon blivit snittad när man tagit bort barnet som var det var rutinerna då, 86. Då hade pojkarna känt att
mamma åkte in till sjukhus och skulle ha en bebis och kom tillbaka. Men vad hände? Och ändå varit väldigt påverkade, för det var ju, föräldrarna skulle ju haft en sorg. Va? Ja, såklart. Men nu fanns den där konkret och de kunde vara med och de fick ju en fin upplevelse tillsammans. Och den äldsta pojken, han gjorde en teckning sen, han började skolan sen på hösten, där var på våren. Och då skulle alla rita sin familj och då ritade han familjen. Det var han och brorsan, mamma och pappa, en katt. Och så var det en bebis uppe i himlen. Och då hade fröken, jaha men du har ju bara en bror. Nej, men jag har en bror också och han bor i himlen. Alltså det är fantastiskt va? Väller fram tårar. Alltså livet kan vara smärtsamt men det kan också vara väldigt vackert om man får stöd, om man förstår vikten av att gå igenom smärtan och att möta den i kärlek. Va? Kärlek och stöd i sorgen och kärlek och stöd i födandet. I livet och döden. Va? Det är viktigt. Ja, så fint och starkt. Ja, för det vet jag att du sa till mig när jag skulle föda, att det liv och död, liksom, alltså att det är så nära ihop. Vill du utveckla lite om det, hur du tänker där? Ja, man kan säga som så här. För det gäller kvinnan som föder barn första gången, det blir det på 2 nivåer. Dels detta att hon faktiskt en del av henne ska dö och den handlar om kvinnan utan barn. Det är en viktig del och i många andra kulturer så har man initiationsriter för förstföderskan. För nu ska du bli kvinna, nu blir du upptagen i byns gemenskap, i samhället som att vara en mamma. Det har inte vi i vår kultur nu. Och den andra delen är det att det är väldigt starka krafter när man föder. De är jättestarka och det kan vara kvinnor som känner att åh jag dör, åh det är så underbart. Alltså man kan säga det i samma andetag. Va? För det är så enormt starka krafter. Och jag är ju så, och med lång erfarenhet och ganska hög ålder nu då, så övertygad om att Moder Jord själv, livet själv vill att mamma och barn ska överleva. Och har ju fantastisk potential att det ska kunna bli bra. Inte bara att mamma och barn överlever utan att det ska bli en stark och stor existentiell upplevelse istället. Och då måste man våga titta på de här polariteterna. Va? På döden som kanske finns inom oss som en erfarenhet av tidiga generationer. Det finns något som heter epigenetik som innebär att på genetisk nivå kanske vi ärver tidigare generationers erfarenheter. Och det har ju varit förenat med risk för liv för bara 200 år sedan. Där kvinnor förblödde under barnsängen. Där fick en infektion som man inte kunde göra något åt för det fanns ingen penicillin. Det är ju gemensamma kvinnoerfarenheter som vi har fört vidare. Och som kanske kan komma upp på en naturligtvis djup omedveten nivå i födandet. Ja. Om du skulle få säga någonting viktigt till kvinnor som ska förbereda sig inför sin förlossning, vad skulle det vara? Det ska vara att skaffa sig, alltså förbereda sig för att göra det optimala för att ha ett tryggt och kärleksfullt rum där de föder. Där hon känner sig sedd och bekräftad. Att hon känner att hon kan få vara den hon är, kan gå omkring naken, hon kan skrika, hon kan skita i vattnet. Vad det än är, att allt är okej och det är hon som är centrum. Jag har till och med ristat in här, föd med lust och glädje. Jag tycker det är jätteviktigt och det handlar inte om flum utan det handlar om realitet. Att då känna, även mitt under en förlossning när det är intensivt, att känna snart ska jag träffa mitt barn. Vi har väntat så länge. Vem är det? Hur ser hon ut? I den han eller hon? Alltså alla det här förväntansfulla glädjande. Va? Så att fokusera på lusten och glädjen i födandet. Och hur ska jag nå dit? Är det så att jag kan känna större trygghet när jag är på en stor förlossningsenhet med teknologisk övervakning och närhet till läkare och så. Ja, då är det där det ska vara. Är det så att det inte känns så utan det skulle kännas otryggt, då får man fundera på vad är det som känns mer tryggt för mig. Om du skulle ge några tips till den blivande fadern inför förlossningen, vad skulle det vara?
att träna sin känslighet för sin kvinna. För ofta är det ju så att män och kvinnor kommunicerar på olika sätt. Kvinnor har ju medfött eller upptränat, det vet jag inte, en förmåga till att men hur mår du? Man ser en glad mun och rädda ögon och så går man på det. Eller kan sitta och prata så här, och samtidigt ser man tvååringar som håller på att dra ner någonting. Alltså vi har en simultankapacitet vad gäller kommunikation som vi har tränat upp. Och män vill ofta ha om kvinnan säger så här, men jag är inte nöjd. Jag känner att du finns inte där för mig. Ja, men du får säga vad du behöver då. Kanske mannen säger, va? Det är ju han är ju tränat till detta. Han är ju en doer mycket mera än en kvinna som är en being. Så att säga, va? Så att det här med att träna upp en känslighet för det här intuitiva, det här man kan känna på sig. Det är jättebra. Och då är det väldigt bra att träna det i intima situationer. I kärleksakten. Att ge sin kvinna massage. Att fråga vad hon behöver. Och inte vara rädd för att hon säger att du inte behöver något. Eller att du kommer med någonting så är det inte det hon vill ha. Det gör ingenting. För under den här processen så kan ju paret komma väldigt nära varandra. Och då blir det som en enhet som gör detta tillsammans. Och det tror jag då på sikt är väldigt positivt för föräldraskapet. Och för den egna rollen. Att mannen känner att jag var jätteviktig. Jag var inte bara där och klappade henne på kinden utan jag var där. Och det är många män som tar emot barnet själva. Och det blir också en väldigt stark, fin händelse tycker jag. Han tar emot barnet och levererar det till sin kvinna. Det är jättefint. Verkligen. Så där träna de här sensitiva, lite alltså svårt att ta på, men att och våga alltså kvinnan också får också vara tydlig, va? Jag behöver det här. Skulle du kunna? Och så träna det och vara medveten om att vi kan ofta kommunicera på lite olika sätt. Att kvinnan behöver vara lite mer tydlig och mannen mer lite grann våga känna in och testa. Känner du dig någon gång motarbetad i din roll som hembarnmorska? Alltså det blivit generellt sett har det på ett plan blivit mycket bättre nu. Dels handlar det om att vi är många fler som jobbar hemma så jag är inte ensam. Och dels att vi, och det är väl naturligtvis mycket det här med internet och så, kommunicera på den vägen och sprider erfarenheter och så. Men samtidigt så just idag fick jag ett brev från IVO, Inspektionen för vård och omsorg, att jag inte får hålla på med hemförlossningar längre. Inte för att det hänt någonting, utan för att jag inte följer deras riktlinjer. Och då blir det så tydligt att det här är två värden som kolliderar. Jag kommer inte att lyssna på hjärtljuden efter varje krystvärk. Jag får inte läkemedlet utskriven av någon läkare eftersom Västra Götalandsregionen förvägrar oss det. Utan jag får ordna det på annat sätt. Alltså flera saker som gör att IVO är rädd att det ska hända någonting. Min erfarenhet säger att det är oerhört tryggt och säkert och fantastiskt att föda hemma. Så är det två olika världar som kolliderar. Och det är klart jag kommer fortsätta jobba hemma. Ja. Givetvis. Därför att jag vet att det här är fantastiskt. Det betyder väldigt, väldigt mycket för familjerna. Ja. Och för barnen som får födas i sin egen takt. På det sätt som mamman och pappan vill. Och jag tänker också på det att barnet då som föds på det här sättet. Det har naturligtvis en hög halt av adrenalin, stresshormon när det föds fram. För det är ju liksom en 60 kilo tryck runt barnets kropp. Men det sker ju i en lugn takt, i den takt som passar mamma och barn. Och om kvinnan då har massa goda kärlekshormoner i sig så går det också ut till barnet. Så det är väldigt ofta som jag ser att barn som föds på detta sättet är mycket lugnare. Mycket lugnare. De har fått ett värdigt mottagande. Och jag tycker det här handlar också mycket om värdighet. Hur vi ser på kvinnan, kvinnokroppen. Hur vi ser på de ofödda och nyfödda. Hur tar vi emot dem? Ska vi tvinga ut dem en tid som passar en kalender? Ska vi dra ut dem när det... Alltså det är helt två olika världar. Två olika världar. Så att det här med barnet... För barnet också tycker jag också är väldigt viktigt
att tänka på att det är också en aspekt. Vad är det som är det bästa för barnet? Jag menar, jag har varit med om många 100 hemförlossningar. Plus många på sjukhus när jag jobbade kvar där. Och jag kan bara säga utifrån mina erfarenheter, det här är fantastiskt. Ja. Det är verkligen det. Och det är vi dina vittnen på också, för du var ju med när vår dotter Vilma föddes. Och det var en helt fantastisk upplevelse. Och jag minns en gång under förlossningen, för det var ju min första vaginala förlossning. Och det gjorde så ont vid ett tillfälle jag gick i poolen. Och jag kommer ihåg att jag frågade dig, är detta verkligen normalt? Ska det göra så här ont? Och du nästan så här kvittrade fram, ja då, helt normalt. Och då bara jag liksom kunde slappna av. Och då tänkte jag så här, okej, om Agneta är så lugn, då håller jag i alla fall inte på att dö. Så att då fortsätter jag att andas mer. Och det var bara så skönt att ha din trygga, lugna energi där. Och jag litar ju så mycket på dig, för jag vet ju att du har gjort detta så länge. Och att du bara fanns där med oss och lät mig föda på det sättet som jag ville. Ja, det har skapat ett så fantastiskt minne för hela vår familj. Precis, det har ju djupgående effekter, verkligen. Och när man pratar om det med upplevelse av förlossningen så gör man på förlossningsavdelningen att man gör en fråga den födande. Antingen innan de går hem eller när de går på återbesök, jag vet inte riktigt när. Men det är ganska snart efter födseln som man frågar upplevelsen av förlossningen. Och det är väldigt goda resultat. Det är bara det är alldeles för tidigt i förlossningen och det är fel frågor. En del kvinnor känner, jag överlevde. Jag har fått ett vänskapsbarn, pust. Och sen så nästa graviditet så började mala. Men varför hände det? Men det här vill jag inte utsätta mig för igen. Så att många utav, inte många, men en hel del av de kvinnor som kommer till mig idag, de senaste 10 år kan säga, det är kvinnor som tidigare har varit utsatta för obstetriskt våld. Helt enkelt. Där man tvingar kvinnor att göra saker, utsätter henne för saker som hon upplever som kränkande och våldsamt. Och det är också så svårt att prata om detta därför att det görs i bästa välmening. Men man gör det av rädsla. Därför man har inte helheten. Man ser inte alla de här dimensionerna av att vara människa. Och man arbetar i ett regelstyrt system som till och med har ett ekonomiskt system som heter New Public Management. New Public Management innebär att effektivisera, att använda lokaler och personal och det som man behöver runt en födsel i det här fallet så effektivt som möjligt. Alltså en effektivitet inom förlossningsvården. Vi pratar om 2 helt olika världar. Ja, verkligen. För det upplevde ju jag hemma. Att du lät mig verkligen ta min tid. Det fanns ingen klocka. Och du sa till och med det till oss när vi ringde dig på morgonen. För vi höll på med en sån här app och kolla hur tätt verkarna kom. Lägg undan telefonen och känn efter istället. Och det var ett så bra råd. Att bara gå in och lyssna på kroppen istället för att hålla på och tänka utifrån en satt ram. Exakt. Och det är också en del i förberedelsen. För det finns en del kvinnor som är som huvudfotingar. Som har så mycket erfarenhet och kunskap. Eller de har läst och gått på kurser och de vet så mycket. Men de har liksom inte applicerat det i sin kropp. Så det kan ju liksom återvända till ett av dina tidigare frågor. Ett sätt att förbereda sig för födseln, förutom det att skapa de bästa förutsättningarna för att känna lust och glädje i födandet, det är ju att under graviditeten träna i yoga och meditation. Att träna liksom att gå in i kroppen, andas och verkligen känna hur det känns i kroppen. Och vara medveten om att det kommer tankar och känslor som kanske handlar om att rädsla eller kontrollbehov eller vad det är för någonting. Låt dem bara försvinna förbi. Det är liksom molnet på himlen. Låt dem vara. De finns där. Och samtidigt är du trygg i din kropp. Och känner att du andas. Att du känner att du är tung i kroppen. När du väl föder är det bara livmodern som arbetar. Allting annat hänger. Och det är väldigt bra träning att ha under graviditeten. Så att man gör det regelbundet.
lyssna på kroppen. För det är du som är expert på det födande. Det tyckte jag var så himla fint. När du satt vid mig precis innan Vilma föddes, då sa du flera sådana grejer som att du föddes så fint och det här går jättebra. Och du verkligen lugnade mig och fick mig att känna just det här som du säger nu, att det var jag som var expert på att föda mitt barn. Och det stärkte mig så otroligt mycket. Och vi hade ju en jättefin förlossning och jag fick ju knappt någon bristning. Det var ju ingenting som behövde sys eller så, utan det läkte på en dag. Och jag undrar, för att när jag var mitt i krystvärken, då så sa du till mig, du beskrev väldigt tydligt hur jag skulle göra för att inte få en bristning, att jag skulle låta huvudet stå. Hur viktigt skulle du säga just det här med att känna in i sin egen kropp? För jag tänker att om man har en epidural exempelvis och inte har samma känsel, är risken mycket större att det blir en förlossningsskada för kvinnan då? Helt klart. Det är det. Därför att man måste, alltså när jag gick barnmorskeutbildning så var det så att vi lärde oss att liksom, kom igen lite till, och hämta andan, och så kom igen. Alltså man går emot de krafterna. Och sen så under några år så var det ett finskt par som åkte runt i hela Sverige och pratade om det finska greppet. Att man som barnmorska kan sitta där med handen mot mellangården och verkligen hålla emot och säga till kvinnor att inte krysta och sådär. Det kanske kan behövas en gång. Men min erfarenhet är ju det att kvinnor som föder vatten, dels vatten som element och dels att hon då själv känner sin kropp, gör väldigt mycket. Så det är bara just detta när huvudet står och man kan skymta en del i huvudet i mellangården. Framförallt för omföderskorna, för då kan det gå väldigt fort. Det är då det är viktigt att det inte går för fort. Och det är väldigt enkelt att ändra på tyngdkraften då om det går väldigt fort. Att kvinnan mera flyter än att de sitter upp. Och att hålla emot lite grann, bara stöttning. Så att kvinnan blir påmind om att en gång så här. För att vävnaden i förlossningskanalen blir tydlig, elastisk när man är i vatten. Precis som när man badar blir man mest rynkig. Va? Så det innebär ju det att det blir väldigt lite bristningar. Och många kvinnor känner ju själva, kan stoppa in fingrarna i slidan och känna. Och då kan man ju se, för det är väldigt intensivt och kanske krystat ett tag och så säger till henne, kan du känna, och nu känner huvudet och så. Det blir sådär, ja, det kommer ett barn. Ja. Ja, och det är ett av de finaste minnena jag har när jag sa, för att det var ju så intensivt så bara jag fick fram så här, nu kommer hon och så bara hör jag det, ja det gör hon. Ja. Jag bara kände, det var så härligt. Att man liksom såg slutet på detta och att jag snart skulle få träffa våran dotter. Tack så jättemycket Agneta för att du tog dig tiden att prata med mig idag om det här. Och vi kan inte nog rekommendera dig. Det var en fantastisk upplevelse för oss att få ta emot vår dotter i hemmet. Och vi är dig evigt tacksamma att du var där och hjälpte oss under den här intensiva och underbart kärleksfulla upplevelsen. Tack själv. Tack att jag fick vara med. Jag fick vara gäst. Den mest intima situationen förutom älskogen. Och den vill jag inte vara med på. Och tack för att du delar. Alltså jag känner mig lite grann som, nästan som en missionär på det här fältet. Sprid budskapet. Ja. Yes! Ja, och jag är så glad för det. För att för mig är det så viktigt för att jag var ju så rädd när Ted skulle födas för 15 år sedan. Att jag ville ha ett planerat kejsarsnitt. Och det kändes ju då som en lätt utväg. Men sen när jag började leva ett mycket mer naturligt liv och fick se kvinnor föda hemma och fick se dem göra det som stor kärlek, så kände jag ju att jag hade missat någonting. Att det var en bit som jag inte fick. Och nu när jag fick, det var ju verkligen en så kallad revanschförlossning. Jag fick uppleva allt detta med alltså den storm som sker i kroppen som inte går att jämföras med något.
ut. Och, alltså man känner sig som en supermänniska. Att så här, wow, om jag klarar det här så klarar jag allt. Och sen det här endorfinpåslaget och oxytocinpåslaget som kom efteråt. Att jag i 2 veckor nästan gick runt så här. Och, ja, det var helt otroligt. Så jag är så glad att jag fick uppleva det. Det är jag med. Tack så mycket. Tack Agneta.